Ja, det låter skitskumt, men jag... Alltså jag känner att han är en person som... Jag har en tendens till att börja gilla honom. Och... det är läskigt. Ja, jag har ignorerat den här killens sms och samtal och allting nu för att jag vet inte vad jag ska... Alltså, han bara så här, varför vill du inte ses? Eller varför kan jag inte ses? Vad ska jag säga då? Nej, jag tänker inte träffa dig för att jag är lite feg. Alltså, jag är så trött på mig själv. Men ja, det är det problemet och det är väl den största anledningen till att jag är singel också. För att jag är så jävla rädd för att hamna i ett förhållande. Det är typ som en försvarsmekanism jag har, liksom att jag... men springer ifrån det som kan bli bra för mig, för att det kan också sluta med att jag blir sårad. Och jag är så jävla dum som leker den här killen, för att det är typ en av de snyggaste killarna som fucking finns på den här jorden. Jag är så jävla korkad. Springer ifrån allt.